Vad bra. Det här känns ett blod. Ja. Jag kan ta ut det. Kan du det? Oj, oj, oj. Oj. Hjälp. Ja, vi ska... Grattis bror, står det kram från farmor. Mamma. Ta den. Bror, där är det. Då ska man se vad det är. Här är det. Prosit. Och så hämta Han kallar en bok till den här då. Oj, vilka fina. Hej, pappa. Men jag ser. Vilken tur då. Mm.